Andreas Stavseng er klar igjen. Det samme. Du, vi kan starte å snakke med om du skulle egentlig stilt i fitness, du. Ja, det stemmer. Men? Ja, men. Planen var å stille i mens fitness og mens fysikk, som sagt. Begge deler, ja. Ja, jeg skulle stille i begge deler. Men jeg fant ut at to timer med styrketrening og turning og dansing på underskudd ble litt for hardt for ryggen min. For jeg har vært plaget med en prolaps nede her. Mm. Og jeg tenkte at det beste var egentlig bare da å gi seg på det. Så da fokuserte jeg heller på mens fysikk og droppet mens fitness. Men det kommer flere konkurranser, så det kan selvfølgelig tas inn. Er ryggen bra nå, eller? Ja, i grunn, så det ganske bra. Bedre, du gjør jo trene i hvert fall. Jeg klarer fint å trene. Ja. Har du stilt i mens fitness før, eller? Aldri prøvd, så det har vært veldig kult å få prøve. Ja, for det er jo så få som stiller den grenen der. Ja. Det er jo akkurat dette med tingen. Der er få folk, men det hadde vært veldig greit om det var fler, sånn at man faktisk kunne få konkurrere litt innenfor sporten. Nei, er du gammel turner, eller? Jeg har drevet litt med turner jeg var liten, men mest typ freerunning and tricking. Og tricking er? Det er rett og slett turning, bare på den litt mer tullete måten, med salto, og du slipper å være så fin i bevegelsene, men bare kose seg. Så du er den som kan få føre seg på en fest, for eksempel, og bare ta en backflip og... Ja, jeg kan ta backflip når som helst, hvor som helst. Nå? Nå, ja. Får vi se? Ja, det er greit. Må jeg ikke ta bilder, eller mye? Vent! Nei. Fy faen! Det der er sprekt, altså! Kult! Ja, ikke sant? Yes. Og mens fysikk da, du gjorde det greit i Sandefjord? Ja, jeg klarte å bite til med en andre plass. Det hadde vært sykt fett å få første, men han Petter var hakket bedre, så da... Men du har gjort det generelt bra i mens fysikk? Ja, jeg har... I Norge så har jeg bare hatt palleplass, og da jeg var på nordisk i Sverige, så hadde jeg to finaler. Og jeg har jo bare holdt på i et år, så... Du har ikke holdt på lenge, da? Nei. Jeg debuterte i fjor. Se der, ja. Mm. Yes. Har du satt deg noen mål nå til NM, da? Jeg har noen mål, men... Hva hadde du på NM i fjor? Mm? Var du med på NM i fjor? Ja. Eller var du? Hva hadde du da? Tredjeplass. Så det hadde vært fint å slå i hvert fall den. Ja, ikke sant. Og, ja. Ja, formen ser jo veldig bra ut i hvert fall. Ja, jeg tror jeg har truffet ganske bra denne gangen. Hva oppkjøring og sånt, kjører du samme opplegg som du alltid har gjort, eller? Nei, vi har kjørt litt annerledes nå. Det er jo Line Selhus, coachen min, som har forsket litt på kroppen min, og... Det hørtes. ikke sånn sett, men vi har lagt meg litt høyere enn i fjor, kalorimessig. Og, mer behagelig for deg da, i hvert fall. Ja, det er grunnen mer behagelig, for å prøve å få meg litt fyller og ikke så skrappet som sist. Og så har vi kjørt litt annet peak week med oppkarbing i forhold til fjor. Så vi treffer ganske bra nå, føler jeg selv. Så det er bra. Nå i kveld, hva gjør du resten av kvelden nå med mat og væske? Resten av kvelden? Jeg har igjen middag og kveldsmat, så det skal jeg stappe med. Væske, der jeg har ingen væskekutt. Så jeg har mine 3 liter med væske og drikke inn. Drikker du i morgen også? Fra morgenen av, liksom? Bare helt normalt. Ikke noe voldsom drikking, men bare sippa, sånn jeg holder med utørst, for å si det sånn. Ja. Har du alltid gjort sånn, med væske? Ja. Ja. Det fungerer veldig fint for min del, så da holder jeg det. Det som jeg snakket med en annen om i sted, det er jo... Ser du bra ut på gymmet 3-4 dager før, hvorfor skal man forandre så veldig mye da, egentlig? Sant. Det er jo bare tur. Det er det prinsippet jeg lever til. Minst mulig forandring. Så fungerer det. Best mulig resultat. Ja. Stort lykke til, André. Tusen takk. Og Carina Jensen fra Team Toppform. Stemmer. Når var du stilt til sist? Oi, sist var det våren 2018. Ja. Ja, så var GP. Det var GP. Og det var bodyfitness da? Nei, det var bikinifitness da. Det var bikini? Ja. Og det er bikini også? Ja, det er det. Har du ikke tenkt på bodyfitness alene? Jeg har vært innom tanken, og andre har nevnt det.
men trives bäst i bikini. Så prövar en gång till. Du är lite sån mer jente-jente, eller vad man ska säga? Är egentligen det, blir ofta tagit som lite mer sportig jente. Yeah. Men har väldigt lust att göra det bra i bikini. Och så känner jag liksom inte att jag har nog rygg och nog ben för att kunna göra det bra i bikini eller body fitness då. Mm. Känner. Hur har det gått de gånger du har konkurrerat? Jag har alltid varit topp 6. Okej, okay. Alltid varit i finalen. Jag har gjort det ganska bra. Yeah. Jag har också stilt i Better Bodies i Stockholm och Malmö. Så alltid ligger på sån topp 4. Yeah. Men aldrig stå på pallen i NM, så det är helt klart målet nu då. Vad är bästa placering i NM du har haft tidigare? Är det femte eller fjärde plats? Okej. Okay. Ja. Då är målet att ta det, känner jag. Ja, målet är att komma sig upp på den pallen. Ja. Vilken höjdklass är du stiller? Är det minus 1,64. Minus 1,64. Är det många i klassen? Men nu stiller jag i master. Du är master? Så då är det öppen klasse. Ah. Mm. Okej. Okay. Är det första gången som master eller? Nej, jag har alltid stilt i master, men det har ju varit förr så har man kunnat stilla i två klasser. Mm. Så då har jag stilt i två klasser och så som Better Bodies i Stockholm så var det bara seniorklasse. Så då stilte jag ju det. Känner. Mm. Uppkörning och sånt då? Har du kört samma upplägg du körde sist gång eller? Ja, det har jag, men första gången jag stilte var 2016 så jag har liksom tränat kontinuerligt. Jag är den som alltid är på träningscentret nästan oavsett off-season eller on-season. Så träningen är stort sett detsamma. Mm. Det blir bara lite mer cardio för min del. Mot slutspurten. Vart mycket av det nu sist? Vart en del, för jag har haft större problem denna säsongen med att på något sätt gå ner det jag skulle. Oh, ja. Så jag har haft kroppen fighta lite motvirka liksom, för det upplöpet har varit detsamma, men tog längre tid för det mynt att droppa det. Mm. Så då måste man ta en lite tilltag på slutet. Och hur mycket cardio blir det då? På det mesta. Nej, jag har egentligen tagit det liksom från dag till dag eller sån har jag energi till det så kör jag på extra. Mm. Och så liker jag helst att bli lite varm i kroppen för jag börjar styrka som jag tar en halvtimme för styrketräningen heller. Ja, okej. Okay, ja. Orkar jag en halvtimme 40 minuter efter jobb så har jag gjort det. Men där är det ju att gå på mölla. Mm. Inte någon sån där kjempe-cardio liksom. Ingen men, crazy grejer. Nej, nu har jag en stillesittende jobb så jag sitter 8 timmar så då. Så som jag säger att om man ska ta det ut för skritttelling så sitter jag på jobben så har jag kanske 2000 skritt. Riktigt. Så det säger sig själv att för att få kanske 10,000 som de flesta har bara vid att jobba så må jag gå lite extra. Ja, jag så ser det. Ja. Hur har dieten gått eller har du varit nöjd till att gå väldigt lavt på kalorier och sånt eller? Jag har faktiskt gått lavere den gangen här än sist, så det føltes lite nederlag ut, men som coachen säger så är ju ingen säsong helt lika. Så det, kroppen, nu har jag stilt liksom, det här blir fjärde säsongen, som kroppen börjar att vända sig lite till och okej, nu kör hon på den löpa igen. Mm. Så den tillpassar sig kanske lite. Så nu måtte jag låg ganska jämnt och så här på slutet så var det nu må vi lite längre ner. Och det kände du på? Helt märkligt, för jag fick ännu mer energi. Så på slutet nu så har jag coachen sagt att det är nu du ska vara sliten. Och nu har jag löpt runt och varit super excited och haft energi till att träna mycket mer. Då. Så för min del så har du switchat helt. Mm. Var du med i Sandefjord eller? Nej, Sandefjord hoppar jag faktiskt över. Mm. Så lite som för att jag ska köra säsongen lite vidare så vad är nästa nu efter NM då? Nästa är Arnolds faktiskt. I Spanien? Är det första gången utomlands eller då? Nej, jag har varit med på Arnolds en gång för. Ja, okej. Okay. Så mest lite för gøy upplevelsen. Mm. Ja, man jag tror jag är nog topp 6 där, men sist gång så var jag nästan semifinalist. Okay. Så jag hoppas att kanske man klarar det en gång här. Mm. Och så reiser jag vidare till Nordic då. Men då må jag stilla i senior. Men det är kvalificerat till från förra gång. Ja, riktigt. Men det är hur länge är det? 6-7 veckor eller något sånt? Nej, nej, Nordic är det 5 oktober. Så det blir liksom 2 veckor efter Arnolds då. Ja, okej. Okay. Mm.
Men du är klar till att liksom köra på en månad till? Ja, det är ett problem. Nu har jag fått energin tillbaka, så nu är jag superklar. Ikke si sånt för att försvinna den igen. Så. Kör du någon spisedag underveis eller? Nej, det har jag inte haft. På hur länge då? Ja, jag startade väl dieten 18 maj, måtte få mig 17 maj. Och du har inte spist något digg siden? Nej. Så det, jag ska säga jag har gått på en smör på en proteinbar, men är det, det allt? Det är det liksom. I fan, det är imponerande. Men du ska få kosa dig lite ikväll? Det blir inte så väldigt mycket ikväll. Eller i morgon blir det. Restaurangen är bokad in. Ja. Du har sett menyn på menyn också? Ja. Ja. Och jag har med mer än nog candy. Så det, ja, det tror jag på. Ja. Du gläder dig lite. Det blir spisdag imorgon och så blir det på igen på söndag då, för att räcka Nordic nästa helgen. Eller Arnolds nästa helgen. Ja, det är nästa helg allerede? Mm, så vi reiser på onsdag. Ja. Mm. Så det, ja. Stort lycke till. Tusen hjärtligt.